Det senaste året har varit ett bra år för mig. Jag har fått gå mycket matcher. Jag har fått mycket hjälp av mina tränare Patrik och Johan på Lejonkulan. Jag har även fått mycket hjälp nere i Thailand. Jag kom precis hem och jag känner mig redo för att gå en till match här nu. I min senaste match på MTA så mötte jag Idris Jab från Lund. Numera juniormästare i 60 kilo. Jag är väldigt nöjd med min insats. Jag kände mig stark. Jag gjorde det jag är bra på. Jag pressade och ja, jag gjorde det jag kunde helt enkelt. Och det blev en vinst i tredje ronden på Referee Stop Contest. Och det var jag väldigt nöjd med. Så det var en bra match för mig. Mina förväntningar på nästa match är höga på mig själv då. Jag ställer alltid höga krav på mig själv. Jag känner mig både starkare och bättre tekniskt på det mesta sen min senaste match. Jag tror det kommer bli en tuff match. Jag vet att min motståndare håller ett högt tempo och är tekniskt duktig. Jag kan också hålla ett högt tempo och det är det jag planerar att göra. Så jag hoppas att jag vinner. Men det kommer bli en tuff match, en jävligt tuff match. Så det ska bli jävligt kul på trädgården också. Så det ser jag fram emot.